Missa det bästa momentet. Come on. Kan det Digimon aktiv farva? Hata. Det är Luigi's att när bittinch nu där va. Oh ja. Digi-wise. Digi Allt om det nu. orkar granska det. Jag har det innanför Digimon. Digimon. Snart ska men Digitalt. Spannmässigt. ja, riktigt när det lägger. Prodigious. Jag är glad vi inte det amerikanska. Det är bara för bort. Det är alltid panska. Fuck! Prodigious. Ska man inte köra pons? Kanske tänka det seriöst. Det blev inte ett pans som man. Pons är... Jag som till liv i värsta livet. Retirement. No. Ja, men nästan allt det Then you bästa. have a sad life, huh? Shut the fuck up. Det var puns. Nej, det är inte pans. Let's see. Jag var George när... Nej! What? Damn you, Sonic! Too quick. Too fast for you, Esbern. Shit alltså. Mega blaster. Ja, för hon så är vi också. Värsta vad det går. And... Amy? Oh, the Sonic! Mhm. Team Sonic. Sonic the Hedgehog! Shoot! Jag vill lägga vad säga, vill jag säga skåten. Okej, det är mini-vinter, jag har alltid förklarat det. Så man ska köra point upp är det alltså. Ja, Men jag är stadig på att Levi. stålar på men så här vi Esbern sa... Here my approval. Sina performance sista spel. Yes. Nej, den är kraftigare men... Alltså, Shoot the show there, shut up! Nej, jag väntar bara på att jag får. Vad det är bra. Rakt pio Men det är rakt, det är helt inte vet jag idag. Men så är det där. Så ska... Inte lätt ju bästa moment! Yo. Say hello to my little friend. Shit! What are you doing, friend? What are you doing? Jokes on you, Esbern. Pio många flick, va? Ah, ja, jag syns det. Sinters. Jag lagt mest hur det lost där på Digimon i serien. Det pläckar pink lost där den We där. have your fast walks there for low gravity. Ah, That's... Holy fuck, det är också appropriate att lägga. Oh fuck, det passar. Ja. Sonic the Hedgehog. Hey, taste by knuckle sandwich. Det kan slett inte. Taste by knuckle sandwich. Get tough nigga. They couldn't stand about them. How did you taste the last one? yeah. Cheer for two. Oh, nej, då ja. Well, Nej, min han är väck. Okej, gå. Ja, men helt seriöst, kan fuck cheer for two? Kanske har vi gjort så att alla superships är aquaships. That's a talent super det shit. är basically Aquaman level. Men det är helt inte supership. Det som är alla är att det skulle vara en surprise, men det glömde att man är kommer inte köpa low gravity.
marathon and whatnot. Okay, det är super risky. Så För luften renner gröp på i såna lyckla punkter nätter. no, hade jag inte just. Well, slapp väck från dig. Hey, Ah, no, come on! Wonderful! You will taste my Nästa Steam. dead birds. Nej, Simon. Oh, fuck! Oh, So, no! Yeah! Oh my shit! shit. Oh my god. Now time for my awesome shot there. Ah, ja. Oh man. Go. Oh, ay. So close. Oh. Hey, hello there. Du vill ha mig in där eller? Esbern? Oh, yeah, to see. What are you talking about? Damn it, Simon. Fick du ha mig in där? Jag fick akademin. Oh, Well, here to me na someone. Ah, kanske mina då. nej, jag hade inte gått. Jag hade inte gått. It's me, Mario! It's me, Mario. Yes, sir. It's a me. It's a me. Yeah, man. I'm back. Told you I could fly. How about them apples? Yeah, what should we say that? Oh, my Lord. Oj, nästan. Du kunde skänka? Ja. Missed it. Skotten. Jag bara shot! Say hello to my little friend. No, not again! No, not again. Shit explosive, my only weakness. Oh! Mamma mia! Okay, allt with blowjob shot, you know, for now. What's that supposed to mean? That means I'm gonna blow shit, you. Blow Fuck it! Oj. Detta så ett fjättlat. Lucky! Det wasn't better staven. Very more convenient target. Like a master. That's so cooler. Esbern, det tog jag svinka. Swinga har. Nej. Fuck, jag vet inte. Ja, jag bara prövar hitta. Svinga. Fuck. Nej, det finns en ricka på nägers med Jo, för Rickard towards Esbern. Nej, det finns en ricka. Jo, det fair. Det finns en ricka. Shut up, Simon. Jag har alltid tyckt ett stora fast... Värst Esbern. Yeah. Okay, jag har en chans att rätt. Ska jag checka det ut? Åh, vi inte alls vet det. Vintern vi med, okej? Tror jag vintern är vi med för hetta. Här hända. Oh. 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 Okay, excitement level. Oh. Ja, det är det. Tror du rocknar ju upp om man klarar upp här. Du klarar nog att räga med lika väl Esbern. Varsågod då. Du varsågod då. Du okej, jag hoppar. What was that? Yes, sir.
Okej, vi ser att det kikar så får vi pröva vi som grenades. Ja, nu är det inte lika jag vet. Nu kan jag säga, du är ju gott. Nej, okej. Checka Men det jag ut. hade bättre, jag tror bara bättre. Ja, nu tar han bra till håll och gör. Oj! Nej, på andra. Ni kan checka. Okej. Oj, there we go. Kom ut till 6 ner. Där i mitten på hållet är det vi pullar där. Bounce edge. Esbern, skill battle. Ja. Skill off. Och kvar saxen här uppe är till. Fuck, jag kan inte lägga den. Ja, jag får ändå. Strattlar riktigt det där går mamma. Nej! Green bitches. Ha! Reinforcements have arrived! More like jag får sånt där bankkanten här. Just för ska du första tappa Esbern. Suck on this. Suck on this, suck on. Oh. Ja, det var synd att det skulle jag. Wow, Vilken okay. spel det? That's a boy. I have to join the action. Jag tror du kanske ska gå kanterna. Med kanterna liksom är like hardcore. Ha? Nej, jag måste hämta vinkeln, så jag kan inte vara i. Nej. Torch att live on the edge. Du förtjänar inte namnet Saxon Hell. Till att han är... Saxton Hill, more like Saxton Bale. Yeah. Exactly. I mean, Saxton Fail. Vad var det? Vad ska jag säga då? Nej, why don't you say that soon Esbern? Shut up. Ja, jag hör det. Jag feelar det. So fuck! Och det här är en faktiskt tåra via katten där. Du tog inte ens Johan till att göra det. Jag kan inte räkna mot den här katten om. Jag kan jag syna att katten Ja, köper jag har hört katten. Släpp mig på det. Det minst jag syna är slett i svarta personer. What? What? Do you want this fantastiska plakt? Nej, jag kan inte köta för det är så viktigt. Yummy. Okej, här tar jag gå sig öl. Vilka grenades har vi? Åh, kan jag inte! Oops! Du räcker så för en. Nej, nu är du fucked Esbern. Nu är du fucked. Yeah, uh-oh. Nu är du så fucked. Vintern. Shit. Oh, fuck. Det var synd på en entusiastisk allt. Att det hejer mig är gott skott. Hej till mig Esbern. Hey, Esbern, shut up. Esbern kan inte göra filer, I think. Jag menar som hej. Jag vill för hinna livet. I'm tired. Jag vet att det är så gott. Du kan Men Esbern nu är det spela. så att jag får att slå katten eller vad. Hejta. Okay, if I live dangerous, det är mitt motto. Live dangerous. Live on the edge. Nej, vad har du släkt? Men jag glömde kvar... Okej. Kan du glada? Nej. Jag glömde kvar nummer... Ja. Jag tror inte att du är fucked. Ja, det kan väl vara. Ja, totally. Du får inte räkna med hela rundorna. Onka mata. Onka mata. Först du räkna med. Jag ska bruka vind. Nej, jag brinner inte. Jag glömmer att det inte är vind. Jo, jag ska bruka vind. Backflip, Levi. Nej, för inte vind. Backflip. Fett ju upp, va? Nej, jag kan checka det ut. Ett löv, kom. Ett löv.
Let's go. Oh, nice. Nej, 10th one, never go up. Det är alltid 10th one till source. Okay, What the hell? Okay. Här är ett pixel du kan stanna här inne. Ja, jag klarar. Esbern should live on the edge till han sakar. Imagine. Hinner edge man vet. Hur läggs du inte ont alltså? Tyckte inte. Take it like a buck. Take it like a Digimon. So. Okay, checka det ut Simon. Get we're imponerad. De bounce i kanten är. Okay, ja, tick. Jag tog det spada sedan Esbern är så useless. Jag kan bouncea, ser. Orda cool. Okej. Ja, okej. Ja, att point. Nästan då. Holy shit, how many butt? Chop out Simon, vi bara män. Holy shit, Levi, adoptera nekarunga med mig. Onka. Seriöst? Kanske mer just springa på den. Så jag kan såklart. Jag bara gräver mig om det. I'm tired. Det är väl get you for lunch. Börjat la sagt det så kämt så jacked. Okej, checka det här ut. Checka det här ut, okej? Bounce, det gör det också så här. Så, bang! Åh, för neck. Hatta värta. Ja, tar inte vi hinner katten om. Imagine så. Nej, du ser det. Är sånt där katten och då tar du inte. Det är bra, färg! Jag hade mitten där här som är borta där. I can't believe this is happening, men det är faktiskt att Levi så suger, Esbern. Se, han säger sujo. Det gör det pan. Mattes. Så, färg sugen Esbern. Ja, kan jag inte. Levi, ja. Ja, jätte. Live on the edge, Esbern. Jag kan hålla att jag går i. Live on the edge. Och inte tagga där, by the way. Inte? Nej. Okej, checka det ut, okej? Så här. Oh. Nej, okej, det är bara... Nej. Det är bara en test. Nej, vad ska jag... Nej, nu tog mig smart. Nu. Live on the edge, Esbern. Fucking no! Jag hade snöjt. Hacks. I got hacks. You fucking my kid. Det är inte underbart. I would. Det skulle få du bara fuck my kid. Okej, bra. Imagine så. Esbern, är det? Ja, vi ser äventyr så är det brukskush. Nej! Gosh, deadly! Nej, okej. Åh, hej. Nu vet jag hur som man gör. Full charge. Oh. Oh. Det var quicker. We can go on forever and ever. Okej, här med såna gav in. Så färdig. Är det finaste? Färdig här. Är det finaste, okej? Okej. Färdig. Nu först då. Ja, fan för du. Fire. Uh-oh. Okej, så Yvonne. Var ska det next level? Så ser jag. Så hvis är det nu, så är det champion of the world. Sort of. Well, that's right. At least you tried. Fuck, vi satt här rakte. Det är för lite. Jag tror inte. Okej, så bra jakt. Vi did just skill shot Aglan där inne. Mhm. Nej, jag hade bara katten. Det blir mer grejer. Jag måste få en vecka framåt. Nej, live on the edge. Live on the edge. Det är min motto. Checka. Oh my god. Fuck katten, han sockar! Jag läste en väck, okej? Jag får få en väck.
Hvis det ikke er en vinter, så får jeg en vei. Ok, en vinter, jeg må ikke gjøre sånn. Nei, skuddskjata. Ja, men... Hjertet er så... Ingen her. Hei, jeg fikk en vinterskål. Olje. Wow. Wow, my engine. Veldig godt hvis det går. Han säger ett goal. Goal! Ja, det gjør det. Wow. Okej, det är easy. Easy shot. Hva så? Easy. Easy shot. Oh. Åh. Han er det tatt ut. Så nice. Hva er den jo? Ja, hei. Hetta. Du startar inte färdigt. Nei, jeg hadde helt ikke med engine. Hva er han på med? Okej. Nei, det er ikke. Det här. Ett Berta. Oh! Oh my god! One to go. Oh! Oh. Esbern for the edge. Live on the edge. Fair. Come on, man. Jag kan inte räcka det. Jo, du kan godt räkna med. Du kan räkna med lugga vem som jag kan räkna det. Nej, det kan jag inte. Fire! You the fucking dungeons to fira. Nej! Jag hade precis mycket tid i fjärgar där. What was that? Yes, sir. Okej. Att det var det sista, sorry, hej. Vi fuck skiftet då. Jag väntar på i sån där isne. Nej. I flit mycket. Det är så att du ska ta våra utfordring. Nej. Ja, det är så där som Så vi kan inte höra shit kan du säga. Nej! Jag vill det vara helt akta halv sekund eller så. Hej. Life flash before your eyes, Levi, yeah? Yeah, more like your eyes to Nästan. Man kunde kanske springa i mig. Nej, kan vi se pröva. Fire! I'm a tire. Bower. Yes, sir. Okej, okay, jag bouncear så här och så gör det större hål. Akkurat det hålet till Bruffer. Akkurat. No. Jag ska Bruffer jag kastar någon. Aj! Hick hålet jag mer. I'm a Ja, tire. jag vet. Jag var inte säker på att du brukar kasta. Come on, you can just neck thing to it. Yeah, fuck it där. Va? Ja. Ja, okej, jag vet inte vad jag Hick, hade. ojibas. Ah, Dive is inte du med. okej, ja. Okej. Så får jag ganska. Nej, gär. Du har inte skills. Du har inte skills. Jag träffade hin mannen till där. Du har inte skills. Please, what skills? Yeah, hey guy. Inte pass det. Vad är inte problem? va? Jokes on you, Esbern. Jag nick bit plus nu. Nick Mars. Nick bättre nu, okej? Checka det ut. Oh! Ja, okej, så var det där. Let's go. Bye, Levi! Bye, bye! Det var helt i bara. Det var helt Ett litet eldlever. Ah! Jag hoppar i vattnet. Game over. Skumma idiot. Nå, GG. Det var waste of my time. Ja, det är väl.